Drygt 3 miljoner kronor. Så mycket är livvakten Hernando Labesolinas Solinas skyldig Mona Salin. I förhör med polisen framkommer nu historien bakom det stora skuldberget. Enligt Labesolinas Solinas var planen att Mona Salin skulle få ett toppjobb inom FN vilket skulle ge honom en tillräckligt hög inkomst för att betala tillbaka skulden. I förhören berättar Labé Solinas vidare att det skulle röra sig om en månadslön på 250 000 kronor. Uppgiften ifrågasätts dock i förhöret och polisen tror att inte ens generalförsamlingens tidigare vice ordförande, John Liasson, känner så pass mycket. Både Mona Salin och livvakten Hernando Labesolinas har accepterat ett strafföreläggande efter att ha skrivit och använt de osanna intyg som Expressen avslöjade förra året.